Hej, Roland heter jag. Idag hade jag tänkt att demonstrera ett säkerhetsskåp som vi kallar för SAF 1600. Om du söker ett skåp som framförallt ska skydda mot stöld så är det här ett mycket bra alternativ. Skåpet är byggt i stålplåt, 4 mm stålplåt, och sen är det stöldtestat, säkerhetstestat, och har fått en klassning som framgår här, SS3492. Samma klass som ett vapenskåp. I det här fallet så har vi stoppat in cigaretter som är vanligt att man har på butiker. Man kanske har en dagskassa i det. Man kan stoppa in en brandbox. Man har dyrbara kameror i skåpen eller annat. När du beställer skåpet kan du få två olika låsalternativ. I det här fallet har vi satt dit ett kodlås. I standardutförande så är det nyckellås, två nycklar som följer med. Kodlåset, det är väldigt enkelt att ställa in din egen kod. I det här fallet tar vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 och så är det bara att öppna det. Kodlåset är ett tillval. Det är utrustat med 4 stycken hyllor. Du kan, om du vill, beställa fler hyllor beroende på vad du behöver. Vi har också nyckelkrokslister eller dörrfack som du kan beställa till skåpet. Det finns även ett till alternativ. Det här skåpet används bland annat för att förvara datorer i laptops. Och då utrustar du skåpet med sådana här fack, datorfack. Det är väl det mesta att säga om skåpet. Det finns en sak kvar. Man ställer sig ofta frågan, hur mycket skyddar det här då? Vad gäller för försäkringsbolag och så liknande? Och då säger vi att ett rekommenderat maxvärde är cirka 40 000. Det är de flesta försäkringsbolag godkänner. Tack för mig och välkommen med en beställning.